Det här är Inspire 3. Drönaren för dig som driver produktionsbolag eller arbetar heltid med att leverera drönarvideo till stora filmproduktioner och inte nöjer dig med något annat än det allra, allra bästa. En renodlad arbetshäst, noga konstruerad in och ut för att vara den nya standarden på filminspelningsplatser världen över. I den här videon så kommer vi att djupdyka och ge er en komplett genomgång av Inspire 3, berätta hur den är att jobba med från vår egen erfarenhet, inklusive funktioner, USPar, fördelar, nackdelar och så vidare. Så att ni ska få en så bra bild som möjligt av vad det här systemet erbjuder, vem det tillför och vad professionella filmare har att vinna på att införskaffa en sån här maskin kontra till exempel nämnda Mavic 3 Pro. Vi börjar med det allra viktigaste, såklart kamerasystemet. Och jag vill börja med att konstatera att Inspire 3 inte är en drönare framtagen för stillbildsfotografer eller för fotogrammetri. Visst, kvaliteten på råbilderna är grym, men implementeringen däremot av stillbildstagningen lämnar en hel del att önska. Den är halvhjärtad som bäst och saknar essentiella funktioner såsom AEB, det vill säga Auto Exposure Bracketing, serietagning och mekanisk slutare. Nej, DJI gör det tydligt både i marknadsföring och i menyerna att fokus har legat på att ta fram en flygande cinemakamera specifikt för hardcore filminspelning. Och det börjar här med Zenmuse X9 Air, en lättare och mer avskalad version av kameragimbalen som vi hittar i DJIs innovativa Ronin 4D 8K. X9 har såklart en treaxlad gyrostabilisering precis som DJIs mindre drönare och är bestyckad med DJIs egna så kallade DL-mount objektivfattning med låsmekanism. Hela gimbalen och speciellt objektivfattningen känns mycket robustare än vad den gjorde tidigare i X7 som satt på Inspire 2. Och jag har inte sett minsta tillstymmelse till mikrovibrationer i bilden även på 50 mm i kraftfulla vindförhållanden. Den presterar väldigt, väldigt bra. Sensorn inuti X9 är som sagt i fullformat, för övrigt samma sensorstorlek som du hittar i Sony FX3, Canon R5, Nikon Z9 och även påkostade Hollywoodkameror som Sony Venice och Arri Alexa LF. Och kamerasensorn använder hela sensorn, eller nästintill, oavsett om du filmar i 8K eller i 4K. Och vill du filma slow-mo och nöja dig med 4K så får du full sensorutläsning i ProRes hela vägen upp till 96, 100 eller 120 bilder per sekund. Det är riktigt extrema specifikationer som vi pratar om här. Den här sensorn har ett dynamiskt omfång eller en exponeringslatitud på närmare 15 steg, vilket kortfattat innebär att den kan registrera lika mycket detaljer i de mörkaste och ljusaste delarna av bilden som en professionell cinemakamera kan. Och bilden är precis lika snygg som den är i Ronin 4D 8K. Jag skulle säga mitt emellan en Sony FX6, FX9 och Venice i bildkvalitet. Naturligtvis så har kameran möjlighet att filma i loggamma och då rekommenderar jag att du laddar ner DJIs egen lookup table som vi länkar ner i beskrivningen, som är gjord för Zenmuse X9 som du kan ha som grund när du bearbetar bilden senare i post. Proffsen lär också uppskatta att vi till skillnad från med Inspire 2 kan välja egna LUTs att använda för videomonitoring i skärmen. Det enda vi har att klaga på med den här sensorn är att den har ganska hög rolling shutter, det vill säga yellow-effekt vid snabba panoreringar, vilket är ett vanligt fenomen med stora och högupplösta digitala kamerasensorer. Oftast så är det inga problem eftersom kameran är så väl stabiliserad med gyrot, men i vissa extrema fall när du följer ett motiv snabbt och lyktstolpar, träd eller stängsel flyger förbi, så kan det vara en god idé att växla över till Super 35 kroppläget, alternativt filma i över 30 bilder per sekund, vilket båda minskar yellow-effekten markant. Super 35-läget eller kroppläget är också ett bra sätt att kompensera för det faktum att DJI fortfarande inte har några objektiv med delfattning med längre brännvidd än 50 mm. 50 mm blir inte så långt på fullformat. Vi har dock sett läckor som hintar om att ett 75 mm objektiv med delfattning är på gång. Vi håller tummarna att det kommer snart. Men i skrivande stund så har vi alltså fyra stycken brännvidder att välja mellan: 18, 24, 35 och 50 mm. På tal om vad vi hoppas att DJI kommer ut med snart så vill vi hemskt gärna se, förutom lite fler fotofunktioner än bara det mest grundläggande,
att vi får ett ProRes LT-läge via en programvaruuppdatering som finns i Mavic 3. Sedan release har det bara gått att antingen filma i Cinema DNG RAW, ProRes RAW, ProRes 422 HQ som alla har superhöga datahastigheter och tar väldigt mycket plats på hårddiskarna. Alternativt gå hela vägen ner till hårt komprimerad H264. Ett mellanting här hade varit väldigt uppskattat. Sist men inte minst så måste vi också nämna Dual Native ISO-läget. Detta känner kanske vissa av er igen som använt eller äger en DJI Mini 3 Pro eller Mini 4 Pro. Kameran har två stycken olika grundinställningar för ljuskänslighet, en vid 800 och en vid 4000 om du filmar i D-log, upp till 30 bilder per sekund. Principen är att du ska få ett lika brett dynamiskt omfång oavsett om du filmar mitt på dagen eller sent på kvällen eller till och med nattetid. Jag filmade en hel del på ISO 4000 under midnattssolen i fjol när jag tog min Inspire 3 till Island och jag har aldrig tidigare sett i närheten så rena och högkvalitativa bilder under svagt ljus direkt ur kameran som jag gjorde efter den resan. Filmar du över 30 bilder per sekund så ändras sensorutläsningen något och det är istället 320 och 1600 som är grundvärden för ISO. Nästa grej som verkligen står ut med Inspire 3 är naturligtvis utseendet, designen, formgivningen. Det är inte bara för att vara brutalt cool och high-tech som den ser ut som den gör, utan allt du ser har faktiskt en funktion. Från den här strömlinjeformade flygplanskroppen som faktiskt tagit inspiration från sportbilar för att vara så aerodynamisk som möjligt och minimera luftmotstånd under flygning, till de här robotstyrda landningsställen i kolfiber som både hjälper till att hålla nere vikten och gör hela konstruktionen extremt styv och följsam i luften. Allt är gjort för att vara så elegant och snyggt integrerat och paketerat som möjligt från interna kablage, FPV-kameran här fram i nosen samt den lilla luckan här uppe för SSD-mediet. Vi nämnde FPV-kameran och det är faktiskt en av de allra största förbättringarna mot den gamla Inspire 2:an. Det är i princip samma FPV-kamera som sitter i DJI Avata. Och till skillnad från tidigare då du knappt såg något genom FPV-kameran på Inspire 2 för den var så jäkla dålig, så har du nu dels dubbelt så vid kameravinkel och mycket bättre ljuskänslighet och upplösning än vad vi hade tidigare. Framför allt kväll och nattetid. En stor feature med Inspire för de som inte redan vet är förmågan att flyga i koordinerade tvåpersonsteam. Med en pilot som styr själva drönaren och en sekundär operatör med en egen handkontroll som sköter kamera och filmning. Och nu har piloten en så klar och tydlig bild i FPV-kameran att även en pilot med måttlig erfarenhet kan manövrera maskinen i relativt komplexa banor och genom relativt trånga utrymmen utan större problem. Det är som natt och dag jämfört med Inspire 2 verkligen. Och det är sjukt roligt kan jag säga faktiskt att vara två personer som jobbar med Inspire 3. Efter lite övning och lite samspel så kommer ni att märka hur ni väldigt lätt och intuitivt kan jobba tillsammans med att få helt fantastiska filmiska och kreativa åkningar med Inspire 3. Så vi har alltså en filmkamera och en FPV-kamera. Men så har vi också ett helt gäng kameror och sensorer utspridda på drönaren som är del av det nya omnidirektionella hinderdetekteringssystemet. Totalt 9 stycken sensorer har vi som kan antingen aktivt undvika eller bromsa för hinder under flygning och under return to home. Eller så fungerar de lite som 360-kameran på en bil där du kan ställa känsligheten hur du vill, individuellt för varje riktning, det vill säga uppåt, neråt, framåt, sidleds och så vidare. Så långt som ner till 1-2 meter från drönaren innan den varnar. Så ett väldigt robust och flexibelt säkerhetssystem som verkligen är till hjälp både för nybörjare och för proffs. Proffs som kanske hellre flyger utan nödbromsen så att säga. De av er som tidigare har ägt en Inspire 2 lägger kanske också märke till fisheye-linserna som sitter på landningsställen istället för på själva drönaren. Det innebär att maskinen bibehåller full sensortäckning oavsett om landningsställen är nedfällda eller uppfällda. Och sist men inte minst så vill vi också nämna den här dataporten som vi har här nere för timecode sync. En väldigt välkommen nyhet för filmteam som nu enkelt kan synka klipp mellan flera kameror, inklusive från drönaren. En nyhet som överraskade oss med Inspire 3 är att den faktiskt är utrustad med RTK eller Real Time Kinematic. Om du har jobbat med någon av våra Enterprise-drönare, till exempel Mavic 3E eller M30T, så är du förmodligen bekant med detta.
Inbyggda RTK-antenner innebär att Inspire 3 kan triangulera sin position via både satelliter och markstationer. Antingen via ett befintligt RTK-Ntrip-nätverk och Swepos abonnemang som ni kan köpa via oss. Eller via en egen DRTK-basstation som du sätter upp själv på sätt. Och då uppnå en positioneringsnoggrannhet på centimeternivå. Detta används sedan för en av flera olika ruttflygningsfunktioner som DJI kallar för Waypoint Pro. Och den mest intressanta, tycker jag, är den som kallas 3D Dolly. Som innebär att du sätter ett önskat antal waypoints med hjälp av drönaren i luften. Genom att först flyga exakt den bana som du sedan har tänkt repetera. Och sen så kommer drönaren automatiskt att återgå till startläget och kan sedan repetera banan exakt, och då menar jag exakt, på samma sätt. Fram och tillbaka, om och om igen. Även om du lämnar platsen och återkommer vid ett senare tillfälle. Allt du behöver göra är att reglera fart, riktning och, om du vill, kameran. Faktiskt sjukt användbart, inte minst på en större filmset med många rörliga delar. Där regissören kanske vill ta samma tagning eller åkning flera gånger om. Eller om du, som i DJI's promovideo, vill göra coola specialeffekter, till exempel sömlösa övergångar mellan dag och natt medan drönaren och kameran rör på sig. Waypoint Pro funkar väldigt bra utan RTK-uppkoppling också. Var bara försiktig om du flyger riktigt nära träd eller andra hinder, då noggrannheten inte kommer att vara lika hög. Du kommer också inte att få till de här sömlösa dag- och nattövergångarna utan RTK-funktionen aktiv. Vi ser också att funktionen Spotlight Pro återvänder från Inspire 2, men i ett mer sofistikerat utförande. Markera bara ditt motiv, säg en människa, byggnad eller bil i rörelse. Och drönarens smarta algoritmer kommer att göra sitt allra bästa för att identifiera och följa motivet med kameran, antingen med autopilot eller medan du manövrerar drönaren själv. Det fungerar riktigt bra om du inte har orimliga förväntningar. Och gör att även en ensam pilot kan få till väldigt effektfulla motivföljningar. Inspire 3 är också del av DJI's växande så kallat Pro Ecosystem. Och kortfattat så innebär det att drönaren går att samköra på många olika sätt med andra produkter från DJI Pro. Vi har till exempel den här DJI Transmission Monitorn som kan parkopplas trådlöst ihop med Inspire 3 för att ge trådlös bild, kamera och fokuskontroll direkt med hjälp av de här Ronin 4D-handtagen. Alternativt så kan den agera som mellanhand om du vill kommunicera vidare till externa videolänkar och sättmonitorer över SDI-kontakter. Det går också att koppla via en kombination av HDMI och USB från en av RC Plus-handkontrollerna till DJI's handhållna fokuskontroll eller till DJI's Master Wheels. Lite krångligt får vi erkänna med de här olika konfigureringarna, men poängen är att det går att skala upp det här relativt omfattande eller till relativt omfattande nivåer. Om man så önskar, inklusive möjligheten att ha både pilot, kameraoperatör och B-foto eller fokuspuller som interagerar med drönaren alla samtidigt. Och om du redan har en Ronin 4D eller en DJI RS 4 Pro till din handhållna kamera så kan du väldigt smidigt växla mellan olika system och tillbehör på dina jobb med hjälp av det här DJI-ekosystemet. Inspire 3 drivs av DJI's uppdaterade TB51-batterier. Som dels är lite mindre och även mer stabila i användning jämfört med de föregående TB50-batterierna. Batterierna de körs i par, vilket både ger redundans och möjlighet att hot-swappa. Det vill säga att du byter ett av batterierna åt gången och på så vis slipper starta om systemet. Och till skillnad från den klumpiga lösningen Inspire 2 har vi nu två stycken åtskilda och distinkta release-mekanismer för detta på i3. Mycket, mycket bra. Tänk bara på att TB50-batterierna fortfarande säljs och används till exempel av Ronin 2 och Ronin 4D, men alltså inte är kompatibla med Inspire 3. Du behöver uppsättningar av båda sorterna i så fall, tyvärr. Och dyrt, det blir det rätt snabbt om du ska ha ett helt case fullt med TB51-batterier. DJI, de hävdar en batteritid på 28 minuter, men i verkligheten så kan du räkna med omkring kanske 20 minuters effektiv filmning innan batterierna är nere under 20% och det är dags att byta. Tre uppsättningar av batterier och en snabbladdningsstation ingår i kombokittet och vi rekommenderar att du kompletterar med åtminstone ett par batterier till för att vara safe. Därefter så kan vi väldigt varmt rekommendera att du kikar på att komplettera med till exempel en Echo Flow eller en DJI Power batteristation som kontinuerligt kan ladda dina batterier på set eller i bilen mellan locations
medan drönaren jobbar. En väldigt bra lösning som också blir billigare i längden än att köpa på sig ett större antal TB51-batterier. Den helt fantastiska RC Plus-handkontrollen, DJI's i särklass bästa handkontroll anser jag. Vissa av er kanske känner igen den här från Enterprise-sidan. Den är i princip identisk till utseendet med Enterprise-kontrollen, men den förinstallerade mjukvaran är annorlunda. Så det går inte att använda RC Plus för Enterprise med Inspire 3 och vice versa. Handkontrollen, den har interna batterier, men vi rekommenderar starkt att du kompletterar med ett par så kallade VB37-batterier som dels förlänger batteritiden men också möjliggör smidig hot-swapping i handkontrollen, precis som på själva drönaren. Att försäkra en sån här maskin kan bli en ganska dyr och komplicerad historia faktiskt, speciellt om du vill flyga utanför den öppna kategorin. Och den absolut smidigaste och mest kostnadseffektiva lösningen som vi rekommenderar just nu är att helt enkelt köpa till DJI's egna garantiservice Care Pro, som förutom obegränsade, kostnadsfria reparationer för alla typer av skador även omfattar ett årligt fabriksunderhåll med inkluderad frakt, ett batteribyte, utökad teknisk support samt rabatterad flyaway-ersättning om drönaren skulle gå helt förlorad. Care Pro, det kostar från cirka 18 000 kronor per år exklusive moms och du kan sedan förlänga i ett år till, alternativt köpa tvåårsplanen direkt. Det var vår ganska matiga genomgång av DJI Inspire 3 och nu landar vi till sist i frågan om huruvida du bör kika på att investera i det här systemet kontra en Mavic 3. Tröskeln till att äga och arbeta med Inspire 3 är naturligtvis avsevärt mycket högre än för en Mavic-drönare. Med det sagt så finns det ingen annan drönare i världen just nu som erbjuder den här råstyrkan, bildkvaliteten och flexibiliteten i ett kompakt integrerat system. Om du vill ta steget till att jobba heltid med drönarfilmning på kommersiell och spelfilmsnivå, alternativt behöver en maskin som ger maximalt med kreativ frihet och den där ultimata bildkvaliteten, då finns det bara ett alternativ på marknaden, och det är den här. Om du har frågor som du ännu inte har fått svar på i den här videon eller är intresserad av att skräddarsy ett Inspire 3-kit med tillbehör till din firma eller produktionsbolag, hör jättegärna av dig till oss och så hjälper vi dig vidare naturligtvis. Ha nu en fantastisk sommar och så ses vi i nästa video.